Både. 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 Fisk. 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 Gris. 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 Behöver. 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 Runt. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Sjunga. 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 Ner. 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 Ansikte. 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 Runda. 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 Både. Både. Fisk. Fisk. Gris. Gris. Behöver. Behöver. Runt. Runt. Ha kvar. Ha kvar. Sjunga. Sjunga. Ner. Ner. Ansikte. Ansikte. Runda. Runda. Dryck. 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 Växla. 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 Baka. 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 Kropp. Kropp. Kropp.
kropp lycklig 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 gammal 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 tjock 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 törstig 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 tala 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 tå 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 dryck dryck växla växla baka baka kropp kropp lycklig lycklig gammal gammal tjock tjock törstig törstig tala tala tå tå dörr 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 arm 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 gul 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 göra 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 frånvarande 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 so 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 alltid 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 nacke nacke
Nacke. Nacke. Tallrik. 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 Tryck. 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 Dörr. Dörr. Av. Av. Gul. Gul. Göra. Göra. Frånvarande. Frånvarande. Så. Så. Alltid. Alltid. Nacke. Nacke. Tallrik. Tallrik. Tryck. Tryck. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Fotboll. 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 Skratt. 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 Bra. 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 Nu. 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 Stor. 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 Bära. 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 Simma. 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 Räkna. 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 Mor. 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 Ha sönder. Ha sönder. Fotboll. Fotboll. Skratt.
Skratt. Bra. Bra. Nu. Nu. Stor. Stor. Bära. Bära. Simma. Simma. Räkna. Räkna. Mor. Mor. Axel. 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 Gråta. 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 Sitta. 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 Hatt. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Smörgås. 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 Dö. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Ganska. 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 Säga. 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 Axel. Axel. Gråta. Gråta. Sitta. Sitta. Hatt. Hatt. Stanna kvar. Stanna kvar. Smörgås. Smörgås. Dö. Dö. Kolla på. Kolla på. Ganska. Ganska. Säga. Säga.
Får. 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 Start. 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 Hoppa. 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 Gråa. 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 Vegetabiliska. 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 Ringa. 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 Delfin. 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 Snabb. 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 Golv. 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 Lätt. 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 Får. Får. Start. Start. Hoppa. Hoppa. Gråa. Gråa. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Ringa. Ringa. Delfin. Delfin. Snabb. Snabb. Golv. Golv. Lätt. Lätt. Väder. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Vilja. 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 Sur. Sur. Sur.
sur groda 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 anteckningsbok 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 se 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 vem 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 trevlig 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 mat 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 väder väder ring upp ring upp vilja vilja sur sur groda groda anteckningsbok anteckningsbok se se vem vem trevlig trevlig mat mat lång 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 lyssna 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 besök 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 ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig på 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 djur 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 volleyboll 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 fattig fattig
Fattig. Fattig. Linjal. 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 Bakåt. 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 Lång. Lång. Lyssna. Lyssna. Besök. Besök. Ha på sig. Ha på sig. På. På. Djur. Djur. Volleyboll. Volleyboll. Fattig. Fattig. Linjal. Linjal. Bakåt. Bakåt. Kontrollera. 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 Fot. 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 Get. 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 Slips. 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 Stark. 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 Håll. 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 Flytta. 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 Tidigt. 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 Tillsammans. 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 Sälja. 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 Kontrollera. Kontrollera. Fot. Fot. Get.
Get. Slips. Slips. Stark. Stark. Håll. Håll. Flytta. Flytta. Tidigt. Tidigt. Tillsammans. Tillsammans. Sälja. Sälja. Vår. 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 Byta. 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 Sluta. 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 Sjuksköterska. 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 Kjol. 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 Små. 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 Leende. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Klassrum. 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 Valp. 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 Vår. Vår. Byta. Byta. Sluta. Sluta. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Kjol. Kjol. Små. Små. Leende. Leende. Skaffa sig. Skaffa sig. Klassrum. Klassrum. Valp. Valp.
Hund. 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 Kort. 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 Träffa. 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 Låna. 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 Skjorta. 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 Förstå. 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 Långsam. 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 Arg. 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 Familj. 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 Mus. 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 Hund. Hund. Kort. Kort. Träffa. Träffa. Låna. Låna. Skjorta. Skjorta. Förstå. Förstå. Långsam. Långsam. Arg. Arg. Familj. Familj. Mus. Mus. Säker. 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 Tror. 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 Studerande. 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 Dålig. Dålig. Dålig.
dålig, aldrig, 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 svart, svart. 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 Kör. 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 Fylla. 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 Skära. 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 Prova. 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 Säker. Säker. Tror. Tror. Studerande. Studerande. Dålig. Dålig. Aldrig. Aldrig. Svart. Svart. Kör. Kör. Fylla. Fylla. Skära. Skära. Prova. Prova. Hög. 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 Vatten. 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 Passera. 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 Fröken. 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 Blåsa. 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 Ben. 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 Närvarande. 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 Rik. Rik.
Rik. Rik. Mun. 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 Förlåt. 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 Hög. Hög. Vatten. Vatten. Passera. Passera. Fröken. Fröken. Blåsa. Blåsa. Ben. Ben. Närvarande. Närvarande. Rik. Rik. Mun. Mun. Förlåt. Förlåt. Blå. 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 I. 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 Klocka. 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 Spela. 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 Potatis. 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 Ursäkt. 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 Svag. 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 Peppar. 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 Suddgummi. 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 Smutsig. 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 Blå. Blå. I. I. Klocka.
Klocka. Spela. Spela. Potatis. Potatis. Ursäkt. Ursäkt. Svag. Svag. Peppar. Peppar. Suddgummi. Suddgummi. Smutsig. Smutsig. Vänta. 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 Hacka. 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 Kanin. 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 Inbjudan. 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 Molning. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Avsluta. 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 Björn. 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 Ful. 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 Vänta. Vänta. Hacka. Hacka. Kanin. Kanin. Inbjudan. Inbjudan. Molning. Molning. Tycka om. Tycka om. Använda sig av. Använda sig av. Avsluta. Avsluta. Björn. Björn. Ful. Ful.
Springa. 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 Stövlar. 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 När. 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 Dotter. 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 Fånga. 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 Känsla. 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 Växa. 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 Gå. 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 Lim. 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 Häst. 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 Springa. Springa. Stövlar. Stövlar. När. När. Dotter. Dotter. Fånga. Fånga. Känsla. Känsla. Växa. Växa. Gå. Gå. Lim. Lim. Häst. Häst. Lila. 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 Baseball. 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 Tå. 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 Stänga. Stänga. Stänga.
Stänga. Kanske. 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 Tandläkare. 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 Värma. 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 Lära. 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 Söt. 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 Bära. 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 Lilla. Lilla. Baseball. Baseball. Tå. Tå. Stänga. Stänga. Kanske. Kanske. Tandläkare. Tandläkare. Värma. Värma. Lära. Lära. Söt. Söt. Bära. Bära. Bröd. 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 Gaffel. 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 Tärningar. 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 Ledsen. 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 Ägg. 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 Middag. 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 Farbror. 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 Ha. Ha.
ha, ha, låg, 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 låg. Moster. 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 Bröd. Bröd. Gaffel. Gaffel. Tärningar. Tärningar. Ledsen. Ledsen. Ägg. Ägg. Middag. Middag. Farbror. Farbror. Ha. Ha. Låg. Låg. Moster. Moster. Öga. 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 Skrika. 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 Gruta. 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 Klocka. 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 Dun. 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 Innan. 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 Hata. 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 Jobb. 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 Torr. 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 Skrivbord. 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 Öga. Öga. Skrika. Skrika. Gruta.
Gruta. Plocka. Plocka. Dun. Dun. Innan. Innan. Hata. Hata. Jobb. Jobb. Torr. Torr. Skrivbord. Skrivbord. Armbåge. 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 Hitta. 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 Kall. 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 Hungrig. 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 Varm. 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 Falla. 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 Känna. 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 Hoppas. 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 Komma. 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 Farfar. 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 Armbåge. Armbåge. Hitta. Hitta. Kall. Kall. Hungrig. Hungrig. Varm. Varm. Falla. Falla. Känna. Känna. Hoppas. Hoppas. Komma. Komma. Farfar. Farfar.
Kärlek. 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 Dansa. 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 Resten. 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 Cykel. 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 Räv. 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 Äta. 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 Snabbt. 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 Tand. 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 Flyga. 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 Bakom. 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 Kärlek. Kärlek. Dansa. Dansa. Resten. Resten. Cykel. Cykel. Räv. Räv. Äta. Äta. Snabbt. Snabbt. Tand. Tand. Flyga. Flyga. Bakom. Bakom. Rena. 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 Följ. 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 Penna. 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 Känna till. Känna till. Känna till.
känna till leva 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 ung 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 jacka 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 studie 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 tacka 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 fläsk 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 rena rena följ följ penna penna känna till känna till leva leva ung ung jacka jacka studie studie tacka tacka fläsk fläsk öppna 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 lektion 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 grön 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 höger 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 fråga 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 ge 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 ris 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 oroa oroa
Oroa. Oroa. Igen. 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 Våt. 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 Öppna. Öppna. Lektion. Lektion. Grön. Grön. Höger. Höger. Fråga. Fråga. Ge. Ge. Ris. Ris. Oroa. Oroa. Igen. Igen. Våt. Våt. Läsa. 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 Polis. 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 Kläder. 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 Ensam. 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 Tvätta. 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 Blomma. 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 Dra. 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 Svår. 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 Elefant. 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 Skicka. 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 Läsa. Läsa. Polis. Polis. Kläder.
Kläder. Ensam. Ensam. Tvätta. Tvätta. Blomma. Blomma. Dra. Dra. Svår. Svår. Elefant. Elefant. Skicka. Skicka. Orm. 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 Efter. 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 Mycket. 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 Dyr. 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 Prata. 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 Arbete. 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 Mormor. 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 Strumpor. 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 Punkt. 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 Stol. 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 Orm. Orm. Efter. Efter. Mycket. Mycket. Dyr. Dyr. Prata. Prata. Arbete. Arbete. Mormor. Mormor. Strumpor. Strumpor. Punkt. Punkt. Stol. Stol.
kock, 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 betala, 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 betala. Kniv, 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 sätta, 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 sätta. Brorsan, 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 brorsan. Nötkött, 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 nötkött. Arm, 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 arm. Häftigt, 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 häftigt. Stå, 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 stå. Salt, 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 salt. Kock, kock, betala, betala, kniv, kniv, sätta, sätta. Brorsan, brorsan, nötkött, nötkött, arm, arm, häftigt, häftigt. Stå, stå, salt, salt, sväng, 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 sväng. Skön, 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 skön. Tvärs över, tvärs över, tvärs över, tvärs över. Socker, socker, socker,
Socker. Mjölk. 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 Bra. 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 Sjuk. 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 Go. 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 Tumme. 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 Post. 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 Sväng. Sväng. Skön. Skön. Tvärs över. Tvärs över. Socker. Socker. Mjölk. Mjölk. Bra. Bra. Sjuk. Sjuk. Go. Go. Tumme. Tumme. Post. Post. Kyckling. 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 Promenad. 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 Billig. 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 Myra. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Kök. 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 Lejon. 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 Dröm. Dröm.
dröm, dröm, sova, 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 sax, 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 kyckling, kyckling, promenad, promenad, billig, billig, myra, myra, koka upp, koka upp, kök, kök, lejon, lejon, dröm, dröm, sova, sova, sax, sax, beröm, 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 anlända, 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 hård, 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 njut av, njut av, njut av, njut av, öra, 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 anka, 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 steka, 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 måla, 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 bok, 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 knä, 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 beröm, beröm, anlända, anlända, hård,
Hård. Njut av. Njut av. Öra. Öra. Anka. Anka. Steka. Steka. Måla. Måla. Bok. Bok. Knä. Knä. Ut. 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 Läkare. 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 Döda. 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 Rör. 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 Blåsigt. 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 Röd. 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 Borsta. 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 Frukost. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Köpa. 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 Ut. Ut. Läkare. Läkare. Döda. Döda. Rör. Rör. Blåsigt. Blåsigt. Röd. Röd. Borsta. Borsta. Frukost. Frukost. Lära sig. Lära sig. Köpa. Köpa.
Tillbaka. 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 Skriva. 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 Färg. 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 Bröst. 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 Näsa. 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 Ljuv. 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 Mage. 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 Lärare. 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 Börja. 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 Tillbaka. Tillbaka. Skriva. Skriva. Färg. Färg. Bröst. Bröst. Näsa. Näsa. Ljuv. Ljuv. Mage. Mage. Lärare. Lärare. Börja. Börja.